så kan jag någonsin vända tillbaks till dig. Rolig. Utan lov och försätts med falska äktesintyg. Men vad står det på boxarna? Hohenzollernblom bär många löften om evig kärlek. Bron är döpt efter den mäktiga förstesläkten Hohenzollern, dit Tysklands sista kejsare Wilhelm den andre hörde. Efter att han abdikerat bildades en republik som höll ända fram till Hitlers maktövertagande 1900. De blandas med ljusen från gata och gård, och de väs till akkord. En stunds drömmeri blir en spröd melodi, ett par strofer i stans symfoni. P4 Plus med hela Sveriges klassiska hits. Moon and stars above.